Vi har flera olika projekt mellan spelgrafik och spelutveckling. Där spelgrafikeleverna får jobba med karaktärer och miljöer. Och spelutvecklingen programmerar och kopplar ihop det hela. Under profilveckorna jobbar man extra mycket mellan spelgrafik och spelutveckling. Och vi har i vårt schema lektioner som ligger samtidigt. Digitalt skapande för spelgrafik och spelutveckling. Det syftet är att öka samarbetet mellan programmen.